Ja, det fanns nog ganska många som tyckte att jag var lite galen när jag sa att jag skulle skapa ett internationellt dessertvin i norra Sverige. På en plats där det är mörkt och kallt och snöar stora delar av året. Men ibland så gömmer sig de största skatterna där man minst anar. Mitt namn är Andreas Sundgren Graniti och jag är grundare och iscidermakare på Brännland Cider. Vi befinner oss i en del av Sverige som aldrig har haft äppelodlingar tidigare. Men det vi gör nu är att vi planterar tusentals äppelträd på en plats där ingen trodde att det överhuvudtaget skulle vara möjligt. Iscider är ett alkoholhaltigt vin som tillverkas av äpplen istället för vindruvor. För att få kalla sig iscider måste musten bestå av 100% äppeljuice, koncentrerad med hjälp av naturlig kyla. Det som händer när äppelmusten fryser är att sockerhalten i äppelmusten koncentreras. Precis som när man gör ett isvin på druvor och pressar frusna druvor så stannar vattnet kvar inuti druvan och ut kommer en sötmust. Och av den här koncentrerade söta äppelmusten så jäser vi ett dessertvin. När jag smakade på iscider för första gången så var det en helt fantastisk upplevelse. Jag tänkte direkt att det här ska jag göra här. Och när jag presenterade idén så sa alla åt mig att det är omöjligt. För det svenska klimatet är för kallt och svenska äpplen går inte att göra cider av. Efter flera års experimenterande och resor till bland annat norra Finland och Ryssland hittade Andreas till slut det han sökte. Äppelträd med vinteräpplen som klarar de kalla vintrarna och norra Sveriges hårda klimat. Efter två års försök hade vi till slut fått fram den första lilla årgången av iscider. Och det var förstås ett väldigt nervöst ögonblick att smaka på den för första gången. Men när vi öppnade den första flaskan så var det en fantastisk upplevelse. Det var som ett barndomsminne, som mormors äppelpaj eller den första äppelmusten om hösten. Och vi förstod att vi stött på något väldigt speciellt.